Där står de, våra How To-vinnare. Tjena, grattis! Malte och Love, eller hur? Vem är Malte? Här. Är det Malte? Ja. Grattis, vem är Love? Här. Grattis! Tjena Malte. Tja! Ni vet att vi har vunnit en hel dag idag, eller hur? Vi ska vara i hallen och hänga och göra trick och vi ska även på en show ikväll, eller hur? Ja. Men det ni inte visste det är att vi redan nu ska få gå in bara vi helt själva på Tele2-arenan och kolla på träningen. Vad säger ni om det? Coolt va? Ja. Ni tittare, ni får se det i nästa program. Men så länge kommer ni få se lite edit som ni själva har skickat in på massa coola trick. Vad säger ni? Ska vi gå in så länge? Ja, kom igen. Ja, där fick vi se era feta trick som ni har skickat in. Riktigt bra jobbat allihop. Och två av de som skickade in de här feta tricken, det är ju Love och Malte. Ja. Och ni vann ju en dag här i hallen med en liten show efter. Ja. Ja, kul. Jag måste börja fråga, hur länge har du kört? Jag började när jag var 3. Oj, då har du kört i 6 år, det är inte dåligt. Ja, Malte, vad är ditt favorittrick då? Mitt favorittrick är backflip. Och då måste jag fråga dig då, är det något speciellt du känner du verkligen skulle vilja lära dig här idag? Ja, one foot. Då ska vi testa det. Är det något speciellt som du skulle vilja lära dig om, Malte? Backflip, tailwhip. Oj, det är riktigt svåra grejer. Det är tuffa trick på en gång. Ja. Jag måste såklart ta på mig hjälmen, man kör inte utan hjälm. Men medan jag gör det så ska ni få kolla på en liten edit som jag och Isa klippte ihop med en sån här actionsportkamera. Då kan ni få se hur det ser ut från en åkares synvinkel när man kör ett varv i en sån här park som här. Så, Love, då var det dags. Då ska vi lära oss one footer. Jag måste börja med att fråga, när du cyklar normalt och hoppar, hur står du då? Står du med högerpedalen fram eller vänsterpedalen fram? Vänster. Vänster fram, ja. För det finns ju två sätt att göra one foot på. Antingen så släpper du då, i ditt fall, bakfoten, säger man. Det blir den högra foten. Och gör du det, då måste du trycka in bakbromsen, för annars så trampar du ner pedalen i botten. Eller om du väljer att släppa den vänstra foten, som i ditt fall är framfoten, då bara trampar du ner den där pedalen, släpper så. Och sen får du hinna tillbaks snabbt innan du landar med foten då. Ska vi testa lite om det funkar? Ja, bra med fart! Ja! Nära! Ja, snyggt! Där satt den! Love, härligt! Jag landade bara lite fortare. Va? Men jag landade här, typ. Ja, men du satte den i alla fall. Det är nästan så det var för lätt för dig, eller hur? Är det något mer du är sugen på att testa? Någon annan trick? Kanske no-foot eller något? Nu ska Love testa no-foot. Det är alltså att släppa båda fötterna rakt ut och hinna tillbaka med fötterna innan man landar. Och det är inte helt lätt, vi får se. Kom igen då. Ta inte så hög fart nu. Ja. Ja! På första försöket. Nej, vilken dag du har. Det här går ju som smooth. Det var i form. Du klarar ju allt att prova. Bra kört. Då leker vi runt lite och bara kul då. Tycker inte du? Och tränar in de här tricken som sitter till 100%. Bra, då kör vi. Kom igen. Härligt, Love. Du bara matar tricken idag. Ja, riktigt duktig. Ja.
Okej, Malte, du har valt ett riktigt svårt trick. Alltså backflip tail whip. Inte ens jag kan göra det där. Hur tänkte du där? Ja, jag är ganska duktig på backflip, så då vill jag göra lite svårare och lägga till en tail whip. Ja, det är rätt inställning. Och ja, backflip tail whip, det är ju när du hoppar bakåt samtidigt som du kastar runt en whip, fångar den, ja, och sen landar. Så det gäller ju att man är riktigt säker på backflip för att sätta det. Men vad säger du? Är du redo att testa det här nu? Ja. Ja, då tycker jag vi åker och gör det. Kom. Snyggt! Skitbra! Där hade du lagom med fart. Jag tror bara du försöker att vara lite rakare i kroppen. Oj, där höll du på att flyga ut. Åh, där hade du ju nästan catchen. Gick det bra? Där hade du ju nästan catchen. Du får en bam nu så sätter du ut. Kom igen nu. Malte, ett tips. Försök att tänk, det brukar jag alltid göra. Tänk bara på det tricket jag gör. Tänk backflip, tailwhip, backflip, tailwhip. Inget annat. Tänk bara på det så kommer du sätta. Åh, skitnära ju. Den där sätter ju. Nej, jag måste vila. Bra kört. Så leker vi runt lite, bara kul då. Riktigt snyggt kört. Oj. Love, alltså jag är grymt imponerad av dig. Du hade som mål att sätta one footer. Det gick nästan på en gång. Och då valde du att göra trick till en no footer. Det klarar du också. Riktigt bra, ja, kört. Riktigt duktig. Och Malte, du la ju ribban rätt högt. Ja, det började med att säga att du ville göra en backflip whip. Jag var ganska förvånad när du sa det. För jag tänkte, jag visste inte ens att du kunde backflip då ju. Mm. Men ja, du lyckades kämpa och du var riktigt nära. Och ja. Du lyckades sätta sen efter lite träning. Ja, bra båda två. Ja, riktigt bra kört. Ja. Och för oss är det bara att packa ihop nu, för nu är det dags att dra tillbaka till Tele2 och se den riktiga showen. Är ni taggade? Ja. Då drar vi. Ja. Ni tittare, ni får se det i nästa avsnitt.